Sådär, då ska jag köra igång den här uppgiften. Jag ska lösa med symbolhanterande. Verktyg då x2 till två, genom 5 lika med 7. Jag väljer maxima och trycker Equation och väljer Solve. Och så får jag då skriva in x2 till två, delat med 5 är lika med 7. Sådär, trycker OK. Och Då får jag lösningen till minus, 35, eller minus roten ur 35 och x är lika med plus roten ur 35. Och För att få ett närmare värde till det här så väljer jag numeric och trycker to float. För float det är flyttal och det är våra sådana här decimaltal. Så trycker jag det. Så får jag 5,916. och plus 5,916. Så Jag tar och flyttar lite grann vid sidan av och så skriver jag mina lösningar. Så Svar här. Min första rot är alltså då minus roten ur 35. och Skriver jag det som ett decimaltal så är det minus 5, och så skulle jag svara med tre gällande siffror. Så då blir det 92 här. Och den andra lösningen är då plus roten ur 35 och ungefär lika med plus 5,92. Så.